arbetarna så tänker jag. Jag vet ju en, men jag tror att som vi har fått besked inte läsa vidare tusen. Men det var en som jag fått besked om. Men efter den här träffen så kanske vi när vi tittar på listorna och ser fakulteten och så. Och vad som är inlämnat och så vidare så kanske vi får plocka bort något till. Men det är ingen som allmänt har avgått mer än Per Englund. Kan det vara så? Nej, jo, Per. Jobb till exempel så visar ni oftast ditt examensbevis eller så, och då är det ju, då står bara kurs.